allihopa! Hej! Vi hade tänkt att göra en makeup. Simpel. Naturlig. Ja, jag säger bara det här kommer inte hända jätteofta att jag sminkar mig med en annan. But something quiet. Det här tror du är min video. Yeah! Okej, men... So, now starting with... Detta balsam är inte... Detta läppbalsam är inte äkta. Okej, vi hade tänkt att börja ta den här i alla fall. Då har vi lagt min body butter, och nu ska vi faktiskt ta my Pure Foundation, med den här borsten. Yeah. Så vi börjar! Ska vi ta den här Och nu ska vi ta den här concealern som är köpt på Ullared. Så vi startar. Nu ska vi ta den här blusher med den här den både från H&M, så vi startar. Så, här är paletten som vi kommer använda först. Och vi ska ta den ljusa färgen. Okej, vi ska ta den här paletten och vi börjar med den här lila, mörka färgen. Så vi startar. Ni kan tycka att det ser jättelöjligt ut, men alltså det blir jättefint sen när det är klart. Yep. Nu tar vi den här paletten igen och jobbar tvättat av borsten lite. Mm, ja. Och tar vi den här rosa. Så vi börjar med det. Och nu ska vi ta den här igen. Jag ska använda den här borsten. Och nu ska vi ta den vita brow bone, så vi startar. I love you much too, much too had you. This love ain't finished yet.
nu tar jag den här blending brushen som egentligen är en råsborste, men den är ganska liten. Så vi använder den till en blending brush. Så vi kör. Nu ska vi använda den här till highlight. So we're starting. Nu ska jag bara ta på min mascara, fast jag kommer inte visa det. Så kommer tillbaka alldeles strax. Så, nu ska vi ta mitt läppbalsam som jag gjorde igår. Och då ser det ut så. Det går inte att köpa. Nej, utan jag gjorde det. Så vi tänker börja nu. Hejdå! Och nu ska vi ta den här concealern på läpparna. Ja. Så att de blir ljusa. Okej, jag syns snart. Okej, det här var den slutliga sminkningen då. Mm. Vi kommer visa den utan filter en gång. Japp. Yep. Så vi kommer alldeles strax tillbaka. Hej. Så här blir det för mig. Och läpparna är lite så bleka. Och det ser bäst ut i verkligheten. Det här är ju i mitt rum. Och det är inte jättebra kvalitet. Och nu är det reklam. Så nu ska Smilla visa också. Ledsen för dålig kvalitet. Ja. Det är mörkt ute och jag har inte jättebra lampa. Så goodbye i alla fall. Bye. Och så här blir det då på mig. Ögonfransarna, ögonen och läpparna. Bleka och fina. Så. Så. Oj. Och det här var den här videon då. Ja. Och jädra vad mörkt det blev. Nu klarar vi. Så, hej, nu fick jag vara här så länge. Ja. Okej. Okay. Jag måste zooma lite. Så, så. Nu ser ni oss. Vad heter det? Men vi syns i nästa video. Hejdå. Bye bye. Hoppas ni gillar den här videon. Så hörs vi. Tummen upp. Tummen upp.